alltid huske orda du sa. Jeg vil alltid huske hvor jeg kommer ifra. Du var en sjel på jakt etter svar. Du fant en sannhet i den tiden du bar. Du lærte meg å se. Du visste hvem jeg var da du dro av sted. Du min venn. Du en engel nå. Du en jeg så. Dine hender holdt meg den gang som nå. Dine tanker hjalp meg til å bli den jeg er. Du vernet om din tro og ditt kall. Du bygde broen mellom meg og en stad. Let's go.
Ja, bra genomkörare. Tack. Det var bra genomkörare. Vad säger du? Det rattlar helt naturligt. Hela tiden. Ja, det är det. Ska du få en kolla fiska? Nej, jag fick ett, men jag nästa på det varann. Ja, hela två. Hela sjön och släppte den. Stora? Så lite. Den hela var bara såna. Och hela var såna. Vad var det som var mest? Det är som jag visste. Han var såna stor. Och riktigt. Ja, nu var det singa, vet. Kan inte singa. Jo, jo. Nej. Vad är det bra? Kalter var. Kommer du tunga varian? Jag har bara en hel vaskin då. Ja, vad är det? Hon är långkad i mig. Ska jag ge sånt med det? Och katten? Och far? Jo. Hej, är det ältingarna? När solen jagar natta bort så kryp du bort in till mig och gömde allt de tunga tankar där man har dykor i liv och latter spör du mig om regnet och om solen. Og svaren som jeg gir deg er i dem jeg hadde i går. Men sola som gikk ned i kveld, hun skal skine for deg, min kjære, og for glad. Ja.